Det händer även i de bästa familjer. Och för en labradorvalp på knappa halvåret är det lätt att slinka in på felaktiga stigar. Också på brottets bana. Vår sniff har ju redan en tämligen dunkel bakgrund med skadegörelse, hemfridsbrott och en släng av äventyrande av trafiksäkerhet på sin lista. Och nu kan vi tillägga under brottsrubriceringen bortförande av annans egendom. Tillfället gör tjuven, brukar man säga, och jag vet inte hur väl uttrycket passar in på sniff, men någon långsiktig planering krävde hennes första stöld inte. Maken och sniff hade just återvänt efter skogspromenaden, och väl hemma på gården upptäckte sniff till sin förtjusning byggarbetarna en bit bort. Tja, ni minns att sniff tidigare bistått med skogsröjningsarbete på samma tomt. Nå, dö för makens kommandon och böner satte sniff fart för att inspektera arbete. Varvid arbetet stannade upp och fem byggarbetare med ett svårtolkat uttryck i ansiktet följde hundvalpen som rusade runt i 150. Tills den fick syn på sitt byte för dagen, något plastaktigt byggmaterial. Och vips rusade sniff hem och la sig till rätta på gräsmattan med sitt stöldgods i gott förvar. Galen hund, lär en av byggarbetarna ropat efter sniff. Stäm honom för ärekränkning, föreslog en kollega när jag återgav det inträffade dagen efter. Och tanken fick nästan fäste hos mig innan jag såg framför mig sniff i tingshuset. Nåväl, samma kväll var sniff den enda damen hemma på Älgräsvägen. Omtänksamt hade jag inhandlat färdiga hamburgare åt maken och sonen. Och medan maken serverade sonen kvällsmaten, han sniff tjuva makens otillrädda hamburgare från köksbordet. Föra den till sin korg, slita upp plastförpackningen, sluka hampa den innan maken ens hann blinka. Ja, dressingpåsen spottade sniff ut. Nåväl, makens kvällsmat returnerades nästa morgon i en helt annan konsistens dock. Ja, det var den dagen sniff gjorde sig förtjänt av namnet Mästertjuven. Och ja, nu höll jag på att glömma plogpinnarna som den elegant sliter upp ur marken och försöker släpa med sig under kvällspromenaden i mörkret. Förlåt så mycket, Korsholms kommun.